Knock, knock. Hello. Nej, du, Jesper. Det är jag. Vart är du? Jag satt förut, jag ser det igen. Vi är förort mellan hemma och Tärnaby, kallas Västernsjö. Where are we going? As I went down in the river to pray. Yeah. Why? Why? Do you know? There, Espen, there's the exit. Here's the other exit. We're under the bridge. Where are we now? Now we're on then. Yes, but come here. Du har inte alls stora fötter. Yes. Hon. Det här är ju grejen, precis. Alltså, jag måste ju bak. Och det är jätteåkigt hemma. Jag mår inte bra. Men vänta. Du skulle egentligen inte gå ut här. Det blir lite riskigt. Va? Kolla om den är stabil. Ja. Icke hur faktiskt vad som hänt. Och what do you want to say? Det var lite trångt. Vi har ju försökt. Prepare, vad heter det? Förbereda oss hela helgen. Och ja, det var skönt att det är över nu. Mycket stress har det varit. Men vi hann ju som sagt. Så det är bra. Nej, ska jag bara. Freestyle.